Nu befinner jag mig utanför Karolinska i Stockholm och ska ta reda på hur det går till när man faktiskt ska behandla cancer. Eftersom det finns så många olika sorters cancer och också orsaker till att cancer uppkommer, så måste vi ha flera olika sätt att behandla cancer. Det finns 5 hörnstenar i en modern cancerbehandling idag. Det är kirurgi, det är strålbehandling, det är cytostatika eller cellgifter som det också kallas. Det är målinriktad behandling och det är immunterapi. Jäklar, men det här måste ju vara strålning. Ja, du kan få lägga dig i den så ska jag försöka beskriva vad som händer. Ungefär en tredjedel av alla patienter som genomgår en cancerbehandling får strålbehandling som en del av sin behandling. Det här är egentligen röntgenstrålning, men med mycket högre energi. Så den syns inte? Den syns inte och den känns inte. Och så får du visa med tummen om allt är okej. Så William, hur känns det att ligga nu i den här apparaten och med den här masken på sig? Nej, men masken i sig är ju inte så jobbig. Men jag tänker på så här, folk som får sådana här behandlingar, så kan det säkert kännas lite klaustrofobiskt och så, för att man vet varför man är här. Det här, William, det här är en operationssal. En stor del av de personer som insjuknar i icke-spridd sjukdom botas idag av enbart kirurgi. Och det här är en operationsrobot och det är ju ett hjälpmedel för kirurgen. Det är fortfarande, ska vi komma ihåg, kirurgen som styr, men kirurgen kan sitta i en konsol. Men okej, så då sitter kirurgen där? Yes. Och då är det här det händer? Ja, men precis. Så kirurgen behöver inte skära liksom? Nej, precis. Hej Marcus. Hej William. Hej. Vill du pröva? Ja då. Nu tar jag en sån här då. Åh nej. Fördelen med en robot är att den kan nå längre in i kroppen. Det ger en bättre insyn. Det är också så att roboten tar bort kirurgens eventuella darrningar. Det är otroligt. Trots alla behandlingar som finns så önskar man att de kunde bli mindre smärtsamma och ännu mer effektiva. Men för att det ska ske så måste vi alla hjälpas åt. Bli månadsgivare redan ikväll. Tack.